I natten sprider små stjärnor ljus över jordens mörka rund. Men någon jag känner är trygg och varm och väntar på John Blund. I cirklar far en liten båt, ej större än din hand, ute på havet, fjärran ifrån land. Hala in det lilla seglet, tänd lanternan din. Till drömmarnas trädgård vi sakta driver in. Drömmarnas trädgård. Iggle piggle, iggle onk. Nu ska vi fånga. En pinky ponk. Skynda på, Pinky Pong. Vem där? Pontipinerna. Jag trivs med pontipinerna, fast de är mycket små. Så satt de 10 stycken är, så syns de knappt en gång. 1 pontipin, 2 pontipiner, 3 pontipiner, 4 pontipiner, 5 pontipiner, 6 pontipiner, 7 pontipiner, 8 pontipiner, 9 pontipiner, 10 pontipiner. Vottingarna. Vinka till vottingarna.
Hej Pontipiner! Är ni ute på promenad i trädgården? Var är barnen? Var är barnen? Var är barnen? Vem där? Vottingarna. Vinka till vottingarna, herr och fru Pontipin. Vinka till vottingarna, små Pontipinbarn. Där är barn. Hemgångsklockan. Dags att gå hem, Pontipiner. Dags att gå hem, vottingar. Thank you.
Vem där? Det är Tomlyboernas hus och jag tror att de är hemma. Shh. Vi tittar efter. Tomlyboerna. Omlybo, Tomlybo, vi knackar på. Omlybo, Tomlybo, vi sitter så. Omlybo, Tomlybo, näsan är här. Omlybo, Tomlybo, så var det där. Tomlyboer? Var är Tomlybo-tandborstarna? En, två, tre. Tre Tomlybo tandborstar. Där är de. Där är Tomlybo tandborstarna. Fort Tomlyboer, fånga Tomlybo tandborstarna. Vart har Tomlybo-tandborstarna tagit vägen? Där är de. Där är Tomlybo-tandborstarna. Fort, Tomlyboer! Fånga Tomlybo-tandborstarna! Vart har Tomlybo-tandborstarna tagit vägen nu? Tomlybo.
Där är de. Där är Tomli Bo-tandborstarna. Fort, Tomli Bo. Fånga Tomli Bo-tandborstarna. Tomliboer, är det dags att borsta tänderna? Beredda? Tomlibo, Tomlibo, jag kan borsta, jag kan gno. Borsta rent, knugga på, tänderna blir glada då. Ta din borste, gapa stort, gör dig av med dagens lort. Upp och ner och hit och dit, så blir tanden ren och vit. Jag kan borsta, jag kan gno. Ombli, bombli, tombli, bo. Tombli, bo. Vilka fina, rena Tomli Bo-tänder. Tomli Bo-erna hittade sina tandborstar och nu är deras Tomli Bo-tänder alldeles rena. Det var väl lustigt.
titifererna har sjungit sin sång. Det är läggdags, Tommy Boer. En saga. En gång i drömmarnas trädgård. Tappade herr och fru Pontipin bort sina barn. Där är barnen, herr och fru Pontipin. Tomliborna tappade bort sina tandborstar. Där är tandborstarna, Tomlibor. Nej, där. Nej, där. Nej, där. Tomliborna älskar sina tandborstar. God natt, Tomliboer. God natt, Pontipiner. God natt, Apsidaisy. God natt, Makabaka. God natt, Hahor. Godnatt, Ninkinonk. Och godnatt, Pinky Ponk. Godnatt, allihopa. Vänta lite. Det är någon som inte gått till sängs. Vem har inte gått till sängs? Igelpigel har inte gått till sängs. Ingen fara, Igelpigel. Det är dags nu.